Premiär för samtal i Sverigesoffan. Med detta helt nya programinslag kommer jag att bjuda in intressanta gäster för givande diskussioner inom olika ämnen. Om du själv vill vara med i kommande program med samtal i Sverigesoffan eller om du känner någon som du tycker borde vara med, så kontakta jättegärna mig och berätta lite om vad du tycker att vi ska prata om och vilka ämnen vi ska lyfta upp. Du kan mejla mig på tips@sverigesforum.se. Jag ser verkligen fram emot många intressanta gäster framöver. Det ska bli jättekul. Men först ut är nu YouTube-profilen Hasse Sheriffen Johansson från Angered här i Göteborg. Mycket nöje! Som första gäst i Sveriges Forums nya programpunkt Samtal i Sverigesoffan har jag nu bjudit in ingen mindre än Hasse Sheriffen Johansson. Varmt välkommen! Tack så hemskt mycket, Joel. Tack så hemskt mycket. Trevligt att vara här. Underbart. Mycket trevligt. Underbart. Och jag kan ju säga direkt att jag är inte van att jobba riktigt på det här sättet ännu, vill jag tillägga. Så jag kommer nog titta en del på min skärm för att jag ska veta vad jag ska säga. Och jag tänkte att vi börjar med en kopp kaffe tillsammans med bakverken här, som man numera inte får säga det namnet som man sa tidigare. Mjällbollar kan vi kalla det på. Ja, eller chokladbollar brukar de väl kalla. För ja, säger man okay. Det vanliga namnet så riskerar man ju att bli censurerad eller att kanalen kan bli avstängd helt enkelt. Ja, det ska vi inte göra. Vad tycker du egentligen om detta, den utvecklingen att man inte får använda de gamla vanliga uttrycken helt enkelt? Jag tycker det är åt helvete, tycker jag. Jag tycker det är alldeles fel. Vi har ju alltid sagt det hela, så länge jag vet eller har levt, och jag är så pass gammal så att jag alltid kallar det för något annat. Men ja, det är andra som styr och ställer och vi får bara finna oss i ledet, tyvärr. Ja, det är ju så. Varsågod att ta förresten. Tack så hemskt mycket. Angående de här bakverken, om vi håller oss till det, så såg jag faktiskt en väldigt rolig grej. Det var väl på någon av sociala medier, förmodligen på Facebook. Då var det ett café som sålde de här bakverken. Uh-huh. Och då stod en liten skylt så här: kalla oss vad fan du vill, 10 kronor styck. Nå, det var ju jävligt bra. Det var ju riktigt bra. Ja, du gör det med. Jag kallar det vad fan jag vill. Och sen, de var väldigt goda också. Ja, det var härligt. Väldigt goda var de. Och det, det är sambon som har bakat ihop dem. Uh-huh. Och sen när man ändå är inne och spinner på detta så tänkte jag att det där var ju lite stulet skämt så, från det med kaféet där. Men jag tänkte om man ändå ska spinna vidare på det och vara riktigt PK. Så man ska ju vara politiskt korrekt idag. Då har jag kommit ut på det att idrotten ishockey är ju egentligen riktigt rasistisk. Vet du varför? Nej. Och jag tänker så här, det är ju flera fullvuxna män som springer eller åker omkring och jagar och slår med klubbe på en liten svart. Så det är ju egentligen väldigt rasistiskt. Ja, så har jag aldrig sett på det faktiskt, men det var ju en ny infallsvinkel måste jag säga. Den var ganska rolig faktiskt. Tack. Det är samma som det här då. Är det också rasistiskt då? Det är det. Jag är förvånad. Vad heter det här? Katto Negro. Det är jag är nästan förvånad att det får heta så idag. Ja. Ja, det har ju gått över styr det här. Absolut, jag tycker det är så jävla sjukt. Det är samma med fotboll, jag brukar skoja och säga ibland, ge dem oss en boll för helvete så slipper de tänka att göra ja. Samma boll hela tiden. Men ja, men det är så tråkigt att vi ska infinna oss i ledet, vi ska hela tiden anpassa oss till dem som kommer hit som söker skydd. Ja, och sen dessutom att det gamla vanliga språket som vi använder helt plötsligt nu, så många ord räknas som
ja, nästintill förbjudna eller till och med rasistiska ord som vi har använt egentligen under alla tider. Jag tänkte egentligen nog om detta, men tänkte ändå spinna vidare lite på detta då, att vissa ord numera är nästintill förbjudna, som jag säger då, trots att orden finns ju till och med kvar i Svenska Akademins ordlista. Okay. Så de är ju inte förbjudna egentligen, det är bara att de räknas som mindre lämpliga och att de rekommenderar att man använder andra ord. Och vissa ord fick ju då enligt Svenska Akademins ordlista fick en 2015, och efter det så fick de då en varningstext, men de finns ju fortfarande kvar, så det är inte förbjudet som många tror att använda. Men det mest känsliga och bannlysta ordet utav alla, och det kommer jag inte ens säga här i kanalen för alla kommer veta vad jag menar ändå, och det är det så kallade N-ordet. Det är ju det absolut mest känsliga N-ordet. Alla vet ju vad jag menar. Och då ska man ju istället säga svart eller mörkhyad enligt konstens regler. Men sen finns det ju också en del andra ord som är rätt så känsliga, och där de skriver att man ska använda andra uttryck. Och det är bland annat då ordet som sades för ordet zigenare till exempel. Det ska man ju inte säga, utan det ska man ju säga rom eller romer. När det gäller lapp så ska man ju säga sam eller samer. Ja, det är så. Och sen läste jag nu också rätt så nyligen då, illegala invandrare får man ju inte säga heller nu längre, utan det ska ju helt plötsligt sägas papperslösa. Ja. För mig låter papperslösa som en kille som har lite taskigt när han har kommit in på toaletten, för är man papperslös där, då är man ju jävligt illa ute. Ja, jo, eller hur? Nej, jag tycker också att det är så jävla sjukt det här, att vi inte ska redan ha vår egen kultur och våra egna uttryck och namn. Och att jag är så jävla förbannad på det, så det är inte klokt alltså. Nej. Jag hatar det, att inte vi kan ha vår egen, samma som midsommar, och vi ska inte ha flaggstångar, vi ska inte ha det ena med det andra, utan vi ska hela tiden anpassa. Du tänker på svenska traditioner i stort, antar jag. Vad sa du, Joel? Det är väl egentligen de svenska gamla traditionerna i stort som nästan håller på att urholkas, eller vad man ska säga. Absolut. Och då är ju som förr, då var det ju mycket skolavslutningar och sånt, var ju kyrkan och sånt. Tar de ju bort mer och mer nu sånt också. Ja, precis. Och allt som är... Men jag fattar inte att inte svenska folket vaknar och protesterar när vi... Tänk som i Frankrike där, så att bönderna så sprutade hela jävla regeringen med piss och koskit och allt vad det var. Tänk om ni kunde göra det likadant i Rosenborg, det är jävla hönshuset där. Ja, det är ju lite jävla anamma i Frankrike. Ja, det är det i Frankrike. Titta, de går ut. Jag kommer ihåg för ett par år sedan när det var de höjde bensinpriserna. Vad gjorde de? Jo, de gick ut och spärrade av motorvägar, demonstrerade, stängde av trafiken. You name it. Ja. Så varför gör inte vi det? Nej, det är ju en helt annan mentalitet, och där är det ju riktiga protester. Mm. Vi svenskar, om man ska säga så, vi på sin höjd, och knyter man även i fickan eller möjligtvis skriver ett argt inlägg på sociala medier. Ja, vi sitter som vi brukar säga tangentbordskrigare ungefär, va? Där går, det kommer det inte, va? Där går ju egentligen nästan gränsen. Ja. Och det är det som är så jävla sjukt, tycker jag, att vi kallar oss för vikingar, vi är vikingar. Ja, men visar för fan, du tar fram hornen då och visar och stångar där fram. Verkligen. Jag tycker det. Det är för jävligt alltså. Om jag återgår till detta med ord, vi ska snart gå vidare, men då har vi även då, förutom det här med invandring och sånt, så har vi även att, nu får man ju inte säga funktionshindrad eller handikappad eller utvecklingsstöd, som vi gjorde förr ju, utan nu heter det funktionsvarierad. Vadå funktionsvarierad? Jag tycker inte de orden, för de räknas som kränkande. Och bara ordet kränkande, vad tycker du om det? Jag tycker det är helt sjukt. För det första så har jag inte hört det ordet du säger nu, nämner jag. Aldrig hört det ordet faktiskt någon gång överhuvudtaget. Och för mig så är det rena rappakalja, tycker jag. Jag tycker det är rena idiotin. Är man funktionshindrad så är man funktionshindrad. Är du lokalvårdshygienist så är du lokalvårdshygienist. Eller städerska, det är ett finare ord på andra. Men det utgår ju att göra samma sak. Nej, men det är ju det att folk...
Det där ordet kränkt, jag stör mig något fruktansvärt på det. Samma, jag menar, är det något man tycker jobbigt eller inte tål eller inte tycker är kul? Vad är problemet? Scrolla vidare eller blockera personen? Ja. Problemet är löst. Precis. Jag förstår inte heller det, varför alla är så jävla lättkränkta idag som du säger. Nej. Alla är kränkta, men det handlar om att titta på han då, han nätverksgranskan. Han blir ju kränkt av alla, och han har gjort det till en affärsidé att tjäna en jävla massa pengar på det här skiten. Jag vet, en massa på, stämningar och för folk har delat inlägg och annat. De har inte ens det räcker att de delar Joakims Lamottes inlägg så blir de han kränkt. Ja, jag vet om det. Det är sjukt. Så jag menar, alltså jag förstår inte var vi är på väg. Det är inte Sverige längre, utan det är... Ja, vi är ett jävla bananrepublik, är vi. Ja, och det blir värre och värre. Ja. Och sen det som jag tycker, om vi ska avsluta det här med orden, det som är det värsta, som jag tycker det är den relativt nya trenden då, som kommer, förmodligen kommer väl ursprunget från den här så kallade HBTQ-rörelsen. Mm. Och det är att man inte längre ska säga han och hon, utan man ska använda ordet hen. Och då är det till och med, jag läste för en tid sedan om en lärarinna. Hon fick till och med avsluta sin tjänst, alltså fick mer eller mindre sparken från sitt jobb för att hon vägrade kalla ett av barnen för hen till en elev då. Ja, alltså det... Vad tycker du om detta? Använda ja, jag tycker du vet säkert vad jag tycker. Det är så självklart vad jag tycker, att jag är så jävla idiotisk, så det finns inte ord för det, tycker jag. Ja, alltså, jag tycker det är ju han och hon, man eller kvinna. Ja, det har alltid varit så. Gubbe eller käring. Det, ja, det, precis. Vadå? Hen? Det finns inte, men då hen, jag förstår inte vad hen det kommer. Då tycker jag man kan gå i så fall, om någon inte vill bli kallad för något som är köns... Om någon vill kallas för något som är könsneutral, som det heter så vackert, då tycker jag då kan man kalla den personen för det. Ja, eller hur? Mm. Absolut. Men hen, jag förstår inte var det kommer ifrån, det här jävla ordet överhuvudtaget. Jag fattar inte det. Nej, det jag retar mig på varje gång jag ser det på nätet, jag ser det hen då. Det retar mig gallpeber. Ja, det är samma här. Ja, så är det. Det är så mycket konstigheter. Sen tänkte jag nu att vi kan gå över på ett litet annat ämne, nämligen det här med om begränsning av, alltså vi var inne lite på, yttrandefriheten och censuren på YouTube och andra sociala kanaler som exempelvis Facebook. Mm. Och då har jag faktiskt i min research om dig som jag gjorde innan du kom på besök här, så har jag hört att du tidigare haft en YouTube-kanal som blev nedstängd. Mm. Och då tänkte jag först fråga om det stämmer att du har haft en kanal som blev nedstängd. Och vad som hände egentligen, och att du kan berätta lite om detta om du vill. Ja, det är väl, vad kan det vara, 2 år sedan någonting. Jag kommer inte exakt ihåg hur länge sedan det var, men jag var ju väldigt frispråkig och är väldigt frispråkig och säger vad jag tycker och tänker. Och det föll inte så god jord. Jag fick en varning först, så fick jag en varning till. Och sen sa det bara pang, så försvann den bara utan förklaring. Och jag överklagade och överklagade, jag fick inget gehör för det överhuvudtaget, utan den bara försvann. Och sen vet jag inte varför jag fick tillbaka min kanal nu då, det är väl ett år sedan tror jag startade den här. Eller vad. Men är det samma kanal du har nu, samma namn? Samma namn men en annan mailadress. Ja. Jag hade så alla dina gamla videor försvann helt enkelt? Ja, den försvann. Jag hade kom hem då, va? Men så la jag kom hem ner. Det är ju till ett spår nu. Och då skapade jag med min grannes son då en ny mailadress och sökte och fick en ny kanal och YouTube-kanal och det funkade då. Va? Mm. Men det gick inte med den gamla och jag överklagade som jag sa, men det hände ingenting. Jag fick ingen respons, ingen svar överhuvudtaget från YouTube. Så du fick egentligen aldrig, du sa att du fick varningar tidigare, men fick du någon... förklaring på vad det var de tyckte var olämpligt eller varför de stängde? Ja, jo det fick jag ju. Det var ju, jag hade väl haft olika videos som hade då som inte följde deras policy som det heter, va. Mm. Jag hade väl kanske sagt någonting om dem här eller sånt. Ja, eller någonting annat om invandrare och ja, något som de tolkade rasistiskt. Ja, precis. Någonting som inte följde deras policy. Och PK. Men jag fick först en till och sen bara pang så försvann det bara utan som sa någonting, utan det är bara och det försvann. Och nu har jag ju en varning som går ut i januari då, den 16 januari. Ja, jag hörde om det. Och det hade en gammalt inlägg också det, va? Eller en gammal video var det du fick varning för nu? Nej, det är en ny video jag fick varning för nu.
Ja, jag vet, men det var väl ingen nyupplagd video nu, utan det var väl någon video du la ut för ett ganska bra tag sedan. Ja, det är ett tag sedan bakåt. Ja, att de, ja, precis, att de kom med det nu då. Jag tänkte också, det var helvete, ska de komma så långt efteråt, tyckte jag va? Ja. Men i alla fall, jag hade ju en varning som gick ut i april i år, som gick ut då, som jag hade från januari eller februari, som gick ut i april. Nu har jag den som går ut i januari, så nu gäller det att hålla sig på mattan. Vet du. Ja, lite försiktig. Ja, det gäller det. Men jag har ju så jävla svårt för att hålla käften. Jag kan ju inte hålla igen min stora käft, för att jag går igång då. Jag blir jag ju vansinnig, va? Ja, visst. Jag har ju haft lite... Ja, vredesutbrott eller man ska kalla det på min kanal, men lite på ett annat sätt. Du är ännu mer rätt fram. Jag är pan, det kommer härifrån och så är det, härifrån och så är det bara rätt ut liksom. Ja, det finns inga filter eller någonting som stoppar mig, utan det är... Och det är det jag tror många gillar också. Ja, men det ser jag för min kanal då. Nu har sheriffen gått igång, fy fan, fortsätt då, gillar. Ja, det gillar vi när han blir förbannad. Det är mycket kommentarer då. Ja, precis va. Och det är klart att de drabbas ju inte, det är jag som drabbas av det. Det är ju en väldigt svår balansgång där för båda oss egentligen, där att man får ju verkligen vara på sin makt, eller vakt, för att man vill ju inte att kanalen ska bli nedstängd som sagt. Nej, självklart. Och samtidigt så vill man ju kunna uttrycka sig så som man känner för. Att jag kommer härifrån hjärtat. Ja, så det är väldigt svår balansgång där, ibland för många gånger. Jo, det håller jag med om, Joel. Och det är ju som sagt, vi är olika människor. Jag tycker du är väldigt lugn och balanserad i dina video när du lägger ut saker och ting. Jag tycker du är fantastiskt duktig. Ja, men så är vi ju olika. Som jag är mer hetlevrad och visar verkligen att så här tycker jag, tänker jag. Och så kommer det som diarré ur käften på mig. Ja, visst. Och det är klart att det faller ju inte i god jord alltid, va? Det vet jag med. Jag har varit avstängd på Facebook till exempel. Jag vet inte hur många gånger jag har varit avstängd på Facebook. En månad varje gång. Det har kommit till partier. Så länge? Ja, jag har varit avstängd ett antal gånger också, men aldrig så länge. Utan det brukar väl vara 3 dagar, en vecka har det varit som max hittills för mig. Så där ligger jag i lära. Ja, för mig är det varit en månad hela tiden. Hela tiden på Facebook, va? Men nu är jag inte så mycket inne. Jag är inne och kollar. Men jag lever på YouTube. Jag tycker jag älskar YouTube. Jag älskar den kanalen och alla... Som jag säger, familjen är i YouTube, va? Ja, man får ju väldigt gemenskap. Ja, det går inte med ord att beskriva. Jag har aldrig haft en familj värt namnet. Men det har jag fått genom YouTube, tycker jag. Jag tycker det är fantastiskt vilken vänskap och gemenskap och goda vänner man har fått. Va? Sen finns det ju många som är lite dumma också, men det får man ju ta, va? Ja, så vi kommer lite till det lite senare. Ja, det gör det ibland. Vissa då som är väldigt dumma. Men nu har jag börjat med att blockera dem direkt, va? Och så är det bra med det. Ja, vi kan prata lite mer om det lite längre fram. Jag har faktiskt med det i min planering här. Absolut. Så jag tänkte vi fortsätter lite med min så kallade research som jag har gjort om det. Sheriffen Hasse. Ja. Och det var ju att förutom det här att din kanal blev helt avstängd där tidigare, så jag även läst om en relativt ny händelse som är väldigt speciell angående dig. Okay. Och det var ju att du tydligen i en video från som du la ut i december förra året 2020, då hade du pratat om någonting om försvarsministern Peter Hultqvist, och sen hade du samtidigt fått ett par leksakspistoler från en av dina beundrare eller dina prenumeranter, ett par leksaks cowboypistoler för att ska matcha sheriffen givetvis. Och då hade du enligt min uppgift i alla fall suttit och viftat lite med de här leksakspistolerna och även uttryckt på ett skämtsamt sätt då, och jag citerar vad du hade sagt: det behöver rensas i träsket. Och sen enligt mina uppgifter då så fick du efter, på grund av denna video, ett oväntat hembesök en fredagskväll i februari detta året 2021. Och vad jag har fått information om så var det 3 poliser och en civil person som uppgavs komma från Säpo på grund av den här videon. Mm. Berätta om detta. Ja, så här var det. Jag satt hemma den fredagskvällen och min granne hade varit nere på apoteket. Jag hade så jävla, om man nu ska gå in på detaljer, men det gör vi. Jag var på toa, jag hade så jävla hård mage, så hon var nere och köpte någonting som skulle göra magen lite lättare då. Och så hade hon köpt en lite vin till mig också faktiskt. Och jag satt väldigt godan ro hemma. Jag var precis varit på toa faktiskt, och klockan var 6:15. Så ringde på dörren.
Och jag öppnade dörren och tittade, så stod det 3 uniformerade poliser där. Och en lång man, och det visste ju inte att han var för Säpo då. Nej. Så säger de på polisen, ja, jo, det ser jag, sa jag. Ja, det gäller olaga vapeninnehav. Ja. Va? Sa jag, vapeninnehav? Jag har fan inga olaga. Jag har inga vapen. Jo, det hade jag ju då. Och då hade jag de här 2 plastpistolerna som jag fick från en följare från Skåne, tror jag det kom ifrån. Martin tror han hette. Mm. Men jag får fråga inflygare, ja. När de kommer till det, så hade de, visade de något papper på husransakningsorder då, eller bara klampade de in eller? Nej, så här var det. De ringde på dörren och jag öppnade, och så sa de att det var för polis och det var olagliga vapeninnehav. Och så sa jag, jag har inga olagliga vapen. Så frågade de mig så här, på vill lov att komma in? Ja, de frågade i alla fall. Ja, de frågade det, men ja. De legitimerade sig inte någon av de här 4 visar legitimation. Mm. Men de frågade om de fick komma in. Ja visst, varsågod, sa jag. Jag har ingenting som är olagligt hemma hos mig, utan ni får kom in. Och då så kom de in då, så satte sig en kvinnlig polis, och satte sig på töljen och jag satt i soffan. Hon satt där, kan vi säga, och jag satt här. Och så ville hon göra ett förhör med mig då. Ja men varsågod, sa du. Och så spelar hon upp en del av min video som jag kommit till då med Hultqvist där. Och så frågar hon om det stämmer. Jajamän, så det stämmer bra det. Och vi satt och pratade, så frågar de andra poliserna mig, får vi lov att kika runt här och kolla? Absolut, så jag har ingenting att dölja. Varsågod och titta. Och de gick runt och lyste bakom stelbänken och drog lite grejer där och tittade och sådär. Och så säger han, frågar han mig, den inne polisen, vad har du pistolerna? Så han, ja men jag ska hämta dem, så. Nej, sitt på, så han stannade. det låter som du bara berätta var de finns. Det var ett riktigt hot mot rikets säkerhet. Ja. Och så berättar jag det, de ligger där inne i det rummet där i översta byrålådan där. Ja, då gick han in och hämtade det då, och så ja. Och så är det han, den där långa som var civikare då, han gick ju fram och tillbaka i rummet och tänkte, vi sitter här, så hon satt här och jag satt här, så gick han fram och tillbaka där, och så sa hon till honom att ja, nu kan du ta över och prata med Hasse då och så vidare, och det gjorde han. Och då presenterade han sig att han, ja, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, men han var på en Säpo i alla fall då, och hade sett den här pistolen då, och jag suttit där, och det var ju faktiskt en kille som stod tema på YouTube att det är inte så jävla bra att jag sitter och viftar med pistolerna, så det kan drabba dig. Ja, det var någon som hade sagt det till dig? Innan, ja. Okay. Innan hade han sagt det till mig, ja det kanske inte är så bra, så. I alla fall då, så säger han Säpo-gubben att det var det här med Hultqvist då. Jag hade suttit med pistolen så här mot tinningen, och så hade jag sagt så här. Den skulle han ha. Aha. Jag sa aldrig hans namn. Nej. Jag sa aldrig Hultqvist namn, jag sa den skulle han ha, så jag bara, så höll jag pistolen mot tinningen. Ja. Och det var det som föranledde att de kom hem till mig då. Och, att det uppfattades som något slags hot då? Ja precis, och statsman då dessutom, och det var ändå bara allvarligare. Ja, men och så säger han avslutningsvis då till mig att du ska veta det, Hasselsson, att vi har ögonen på dig. Okej. Okay. Så han ser på killen då, va? Så sa hon till mig, så här kvinnliga polisen, att jag hoppas att vi slipper se den där pistolen framme fler gånger i dina video. Ja, det ska du slippa, så det kan jag lova dig, det kommer inte att hända. Men jag tror jag har haft den en gång framme ändå. Ja. Efter det tror jag. Jag hade faktiskt en tanke till dagens inspelning och fråga dig om du skulle ta med dem. Ja. Men sen måste jag säga att jag blev feg. Jag fegade ut, för att jag tänkte då kanske min kanal också blir nedsläckt. Nej, jag blev inte nedsläckt för det. Nej. Det blev den inte. Men sen vad jag hörde också, som jag tittar i när fusklappar här, eller på datorn här, att enligt, tog de en leksakspistol i beslag dessutom? Stämmer detta? Jag ska bara berätta. Ja, precis. Så säger han så här att det är han som hade hittat pistolen, så han, ja, den här tar vi i beslag, sa han, men jag fick ju inget kvitto på att de har tagit den eller någonting. Ja, men så sa jag det, du kan lika gärna ta den andra också då. Nej, vi tar den bara som det gäller. Det var inte med mig. Alltså de 2 olika modeller? Ja, 2 olika pistoler var det. Den, väldigt snarlika var de. Ja, men den de tog, såg den väldigt äkta ut eller? Ja, jag skulle säga så här. Jag hade inte kunnat skilja den på en riktig pistol eller en hälsa. För den var svart. Den hade ett utkast över sidan. Och, jag skulle inte kunna säga att den var oäkta eller äkta. Det går inte att urskilja faktiskt. Jag tror inte det. Så det
det du säger egentligen, att på ett sätt kan du förstå att det misstolkades, att folk kunde tro att det var absolut riktigt? Absolut, jo det kan jag förstå, det håller jag med fullständigt. Så när jag läste så hade jag nästan uppfattat om att det mer eller mindre ser ut som barns vattenpistol, och jag tänkte att de stormade in helt ogrundat, om man säger så, men då fanns det lite grund. Jo, nej, jag förstod det, men jag sa ju också det att jag kan förstå det, så att ni tycker att den ser äkta ut, för det, jag hade ju inte själv kunnat skilja den från äkta eller leksakspistol, absolut inte. Nej. Och så sa han, det tar vi där med oss då, och så sa jag det, du kan ta den andra också, nej, det räcker med den, sa han då. Men jag fick inget papper på att de hade tagit den, och jag fick inget, så pågick den här utredningen. Och grejen var den att han som var hemma, den ene kommissarien där som var hemma, han hade haft covid-19. Men han kom inte ihåg om han hade haft det innan eller efter han var hemma hos mig. För jag blev sjuk i covid-19 på dö. Oj. Jag var läkaren som var med på Sahlgrenska eller på Östra. Det så här att det sa han, så här nära var det och dö. Var bara millimeter ifrån att dö. Och jag låg på intensiven på Sahlgrenska i 14 dagar och sen var här på Östra. Och han kom inte ihåg att han hade covid-19 då eller efteråt. Det kom han lägligt inte ihåg. Nej, just för att du inte skulle kunna säga att du blev smittad. Nej, precis. Och sen då så brukar man normalt sett få ett papper hem att åtal väcks eller utredning läggs ner. Mm. Jag fick ingenting. Jag fick själv ringa och tjata och be om att få ett reda på vad som hände. Och då fick jag efter mycket om och med ett brev hemma att utredningen var nedlagd på grund av brist på bevis. Ja. Mm. Men och pistolen, den hade de förverkat och förstört. Jaha. Fast ärendet var nedlagt. Ja. Den skulle jag ju ha haft tillbaka. Det var ju min egendom. Men det fick jag inte. Och jag ringde och sökte honom, den kommissarien, flera gånger. Men jag fick aldrig tag i honom, han svarade aldrig. Vilken jäkla historia. Ja, och sen var det samligt och samligt och ringde till mig, vet du, och fick tag i mig och pratade med mig och frågade om det här då, va? Och jag berättade, och så jag var ju ute på samligt då, var på nätet då, va? Ja, jag tror faktiskt det var där jag läste den här artikeln. Mm. När jag googlade om det, jag gjorde min research inför detta. Ja, okej, vad trevligt. Detta trevliga möte. Ja, vad härligt. Men det var ju en jävla soppa. För det första, alltså inte legitimera sig. Nej. När de kommer hem. De kommer under uniformen, det kan ju vara falska poliser, vad vet jag. Ja. Men godtrogna blåhög som är, så trodde jag väl på dem. Och sen då, att jag inte är på papper på att de är beslagtaget, inte på att det var nedlagt. Och inte få tillbaka min pistol. Ja, i mina öron låter det faktiskt som att de har gjort en hel del fel. De har gjort tjänstefel, absolut. Han är Dalbins garage, han är ju väldigt inom juridik och grejer. Och han var ju inne och kollade upp detta också. Och han sa också att de har gjort åt helvete fel från början till slut. Ja. Ja. Men det var ju, alltså när jag öppnade dörren där, vet du. Tre stora snutade en tjej ganska brattant. Och två stora killar, vet du, större än både du och jag tillsammans. Ja, du måste ha blivit chockad. Och så en lång jävla civil gubbe som stod där, och tänkte, vad i helvete är detta? Jag blev chockad, jag lovar dig. Sen tänker jag, innan vi rundar av detta ämne, att vi kan fråga tittarna. Tycker inte ni, som antagligen både sheriffen och jag, att det borde finnas värre bus än Hasse sheriffen för att lägga resurser från polis och Säpo framförallt? Kommentera gärna. Jag tycker också det. Jag tycker att det är många som har sagt det också, att alltså, det har de resurser till en fredagkväll, komma hem till mig, en gammal gubbe på 78 år. Ja, det är ju... Det är ju sant. Ja, jag vet inte om man ska skratta eller gråta. Tror man ska gråta. Sen tänkte jag att vi kan gå vidare på ett annat högaktuellt ämne egentligen, nämligen brott och straff, när vi ändå var inne på detta. Mm. Och då tänker jag, vad är dina spontana tankar om detta och vad tycker du att politikerna borde göra när gällande brott och straff? Ja, för det första så ska de ju prata mindre skit, tycker jag, och strunt som de gör, va? Och sen ska de verkligen göra slag i saken och verkligen skärpa straffarna och bura in dem och inte ha rabatter och hit och dit, utan det ska vara ett straff som är kännbart. Ja. Det ska inte vara 2/3 och så vidare. De ska sitta in, är det 10 år så är det 10 år, punkt slut. Det ska inte hålla på dalta, så det ska, som han Danberg, det ska utredas och det ska utredas och moggen och så vidare. Nej.
Har de begått ett straff och är de över 15 år, då är de straffmyndiga, då ska de också ta konsekvenserna. Det har jag fått göra. Jag har varit dum i mitt liv och betett mig väldigt dumt. Jag har tagit mitt straff. Och sen när man har gjort det, då ska det vara borta. Då ska inte det ligga där till last någon gång. Nej, just det, när det avtjänas. Så att nej, säga. Precis. Då ska det vara borta. Då ska det inte finnas mer. Liksom. Och sen tänker jag också, som är väldigt aktuellt nu då, du pratade om lite rabatter och 2/3. Men det finns ju även någonting som kallas ungdomsrabatt. Och sen finns det ju även det här att när man är straffmyndig. Och enligt lagen så är man ju egentligen straffmyndig från det att man har fyllt 15 år. Mm. Men för att man ska dömas som vuxen så är ju praxis ändå att man ska vara fyllda 21 år. Och då är det många av de här, tänker på kriminella gäng och annat som vi kan prata om. Då, de har ju satt detta i system att använda yngre killar just för att de vet i förväg att om de åker dit för sitt brott så får de ett betydligt lägre straff. Ja, eller socialtjänsten tar hand om det. Ja, visst. I värsta fall, va? Vad tänker du om detta liksom då? Att det är så med mest... För jag tänker, som var ganska nyligen då, det här med polismordet som skedde här i Göteborg. Mm. Den som är misstänkt för det, han är ju bara då 17 år. Mm. Och det betyder att han riskerar ju inte livstidsfängelse som om han hade varit över 21 år, då hade det varit helt självklart livstidsfängelse. Mm. Vad tänker du om att det är ungdomsrabatt, eller om man ska kalla det, även på sådana här riktigt grova brott som mord och grova våldsbrott? Jag kan ju, personligen kan jag se att en ungdoms hjärna kanske inte är färdigutvecklad så, men då får det vara på brott som är relativt milda, om man säger snatteri eller om man stjäl en cykel eller sådana grejer. Då kanske jag kan ha överseende med att killen var ung eller tjejen som har gjort det här brottet. Men när vi pratar om mord, att man har tagit ett vapen i sin hand och faktiskt dödat en annan människa. Mm. Vad tycker du? Ska man ha någon ungdomsrabatt då även för sådana grejer? Jag tycker inte det. Är man 17 år, då är man så pass vuxen ändå. Man vet att man har ett vapen och man vet att ett vapen är ju farligt. Det är ju till för att döda. Eller, ja. Men kan man gå så långt, så tycker jag inte att det ska finnas en rabatt överhuvudtaget. Nej, jag tycker inte det. Har du tagit fan i båten så får du ro den i land också. Ja, jag håller med det fullständigt. För att jag tycker det att det måste sättas ner foten och visa att det är inte okej. Gör du det, du vet vad du sysslar med. När du vet att du har en pistol i din hand och du går ut och siktar på någon, så vet du vad du gör. Mm. Ja, jag tänker också så här att... blir straffen eller påföljden alldeles för låg för de här yngre, då sätter ju gängen givetvis detta i system, för de vet ju att det är mer eller mindre ofarligt att exempelvis döda en människa om de vet att max ett par år på ett ungdomsfängelse eller anstalt, det är ju inte ens fängelse, utan det är mer som en fritidsgård med låsta dörrar, kan man tänka sig. Ja, precis. Och dels blir ju de här personerna som har utfört de här grejerna i den här gängkulturen, blir de ju nästan hjälteförklarade och får en högre status och så vidare. Så, ja, och får de då de här milda eller knappt straff överhuvudtaget, då självklart så sätts det ju system hos gängen. Så då säger de till de yngre killarna, gör du detta så kanske vi belönar dig eller vad som helst. Ja, de får pengar eller höjer statusen och så vidare. Vad var det jag såg i Västerås, eller vad fan var det någonstans nu? Jag läste nyligen att det var 12-åringar som terroriserat ett bostadsområde. Och misshandla andra ungar och allt vad det är. Alltså det är ju så sjukt, vi måste ju sätta ner foten, vi kan ju inte hålla på så här. Titta nu som det ser ut i alla förorterna och så vidare. Regeringen kan ju inte lösa det här. Nej. Jag kan undra varför sätter de inte in militären. Gör spärra av in- och utfarter. Legitimerade, fråga var du fått den här bilen ifrån, var du fått pengar att köpa den här bilen, den här guldkedjan eller klockan. Kan du inte redovisa det, ta skiten. Ja, och dessutom, jag har ju pratat med en del poliser också. Ofta vet ju polisen vilka de här killarna är. Det är bara det att på grund av lagar och annat så får de ju inte egentligen ingripa. Ja, det är det som är så sjukt. Så att de är ju bakbundna, ända att de egentligen vet vilka det här buset är. Om man säger så, så kan de inte göra något med nuvarande system. Så jag håller med dig, jag tycker att de skulle åtminstone göra tillfälliga undantagsregler och rensa ut helt enkelt. Absolut. Men det är inte konstigt att folk, att polisen slutar heller. Många slutar ju i partier med nu, för de tycker att vi...
det är meningslöst att hålla på och jobba med det här, för att det ger ju ingenting. Men när de tar den igen och släpper in, alltså 5 minuter efter så är han ute igen. Ja. Så att det måste ju kännas väldigt hopplöst som polis. Alltså man gör ett jobb och kämpar och så ger det ingenting tillbaka. Nej. Många förespråkare som jag också personligen är inne på lite, det är ju att göra lite som de har börjat göra lite mer i vårt grannland Danmark exempelvis. Mm. Att är man kopplad till ett gäng eller en klan, som det också kallas nu, det är gängkriminella klaner och allt vad det heter. Att det blir, de får dubbla straff. Absolut. Om det kan bevisas att de är med. Mm. För att avskräcka lite från den. Ja. Jag tycker att Danmark har, vi har mycket att lära oss i Danmark tycker jag faktiskt, när det gäller straff och brott. Absolut, den saken är klar. Ja, jag håller med. Absolut. Jag tänker på de här killarna som var där och sköt ihjäl. De här somalierna, fan det var, de fick ju jävligt hårda straff ju. Ja, i Danmark ja. De var medlem i det här dödspatrullen. Ja, precis, dödspatrullen. Och de fick ju, i Danmark fick de väl livstidsfängelse och sådant. Ja. Och här i Sverige så kanske de på sin höjd hade fått 4 års ungdomsvård. Ja. Eller i alla fall väldigt kort fängelsestraff. Mm. Så där, de skete i det blå skåpet. Jag tycker det är jättebra. Jag tycker det är skitbra att Danmark klätter ner foten och visar vad skåpet ska stå. Ja. Alltså, absolut. Jag såg ju en video om det när de gjorde det här brottet. De sköt den här killen i bilen. Ja, jag har också sett den. Fruktansvärt alltså. Mm. Jag kan inte förstå man kan göra så överhuvudtaget. Jag fattar inte det. Nu vet jag inte hur det var exakt i det fallet. Men det är också som jag kom tänka på när du sa att jag sett videon när brottet begicks. Mm. Det är också något som de här gängkriminella har börjat med. Eller de kanske har hållit på med det länge. Det vill jag låta vara osagt. Mm. Men de filmar ju själva när de begår brott. För att kunna lägga ut och mer eller mindre skryta om. Ja. Då har det ju gått. Ja, alltså, men har man inget hjärta och hjärna, så det måste ju finnas, alla människor har ju ett hjärta och förhoppningsvis sin hjärna, men jag har ju sett dokumentärer så här Uppdrag granskning, de var här i Biskopsgården och intervjuade kriminella här. Ja, jag har sett den också. Det är precis som att de bryr sig inte, de är helt känslokalla. Ja. Jag fattar inte det. Ja, det var väl någon kille där som sa exempelvis att hur han tänkte om någon oskyldig skulle komma i skottlinjen. Mm. Och då, ja. Han brydde sig inte i stort sett överhuvudtaget. Ett människoliv mer eller mindre, det kvittar typ ungefär den inställningen. Ja. Jag förstår inte det, Joel. Jag kan inte fatta det. Nej. Jag är väldigt känslomänniska själv. Liksom, och när det gäller djur eller vad det än är, eller allt levande. Jag skulle inte, eller ha väldigt svårt för att göra någon, skada någon eller göra någon illa. Alltså, Och de som gör det, de ska i så fall få ta konsekvenserna. Absolut. Det är som jag sa, jag har gjort mycket dumhet i mitt liv. Jag har stått till svars för det och solat mina brott. Va? Och så är det ju för alla tycker jag. Mm. Man vet ju vad man gör. Jag menar, om jag vet att jag dricker vin och så går ut och kör bilen sen, då vet jag ju att jag gör fel. Ja, och då står det ju för konsekvenser. Ja, det är klart jag får göra, absolut. Ja, jag tänkte nästan som avrunda på detta ämnet då egentligen att man får nästan lätta upp stämningen lite med lite skämt eller vad man ska kalla det. Det är ju detta som jag tänkte säga nu, det är egentligen ett halv sanning och halvt skämt. Och det är ju gällande, som du säkert, jag bor ju här på Biskopsgården och du bor ju i Angered. Ja. Här, polishelikoptern, den har ju nästan blivit som Göteborgs landskapsfågel. Ja, jag har hört detta också. Ja, det är lite roligt tycker jag. Det är ju det, men det är också en sanning i grunden. Och det är hemskt egentligen. Ja, på sätt och vis är det det. Vi har ju den ofta hemma i Överangered. Den kretsar är som en jävla spyfluga där uppe i luften, vet du. Jag ser ju den kanske inte riktigt varje dag, men när man, flera gånger i veckan är ju polishelikoptern här i alla fall. Det är det. Ja. Ja. Men det händer hemma också, ska jag trampa, Joel, så det är inte på det här. Ja. Men det är ju tråkigt att det ska vara så, va? Men så är det. Jag ser ju även när jag går med Freja på kvällarna ibland och går ner vid Randebergs centrum där och vid bostadsbolagets ingång där, pizzerian, så står det ett jävla gäng med ungdomar där, vet du. Jag tänkte bara säga, i och med att nu är vi på Sveriges forum och inte på din kanal. Nej. För er som inte tidigare har följt Hasse, så är Freja är Hasses, sheriffens katt. Nej, Freja är min dag, jag är daghuset för Freja. Aha, det är hunden. Det är hunden, har du grannens det? Hund. Ja, då hade jag missuppfattat. Min katt heter Frida. Frida är katten. Ja, Frida är katten och Freja är jag daghuset till. Ja, just det. Som jag går ut med. Och då ser jag det här gänget som står där, vet du. Jag tänker, vad fan står de och hänger? För vad gör de egentligen?
de har ju aldrig stört mig va, eller någonting så. Va. Jag är ju självsäker när jag går. Va. Jag är inte speciellt rädd om mig. Jag tänker så här, händer det så händer det. Ja, tänk lite ödet. Det som händer går ändå inte förhindra. Nej, precis. Det är ju så. Man kan inte gå och vara rädd och vända sig om och titta och vända jävla över axeln hela tiden. Det funkar inte så. Va. Nej. Och då kom vi osökt in på nästa grej jag tänkte ta upp. Ja, och okay. Vi pratade civil lite grann i telefon igår kväll innan du skulle komma hit som idag. Ja. Och då kan jag berätta lite kort bara, för nästa fråga kommer ju bli då om du själv har blivit drabbad utav hot eller våld någon gång. För personligen så blev jag ju, har jag blivit duktigt eller rejält misshandlad när jag var faktiskt mitt i centrala Göteborg nu i somras. Men jag tänker att vi ska inte prata om det nu, för det kommer jag göra ett separat avsnitt om ganska snart. Mm. Om den händelsen. Mm. Men då tänkte jag hur det ser ut för dig. Har du varit utsatt för hot eller våld eller ja, någonting sådant? Och vad är dina tankar kring detta? Faktum är att jag har aldrig varit utsatt för varken rån eller hot eller någonting som civil. Får jag bara tillägga innan när jag sa att jag var ute på stan. Och orsaken till att jag fick stryk eller misshandel, det var för att jag gick och pratade om den här kanalen, Sveriges Forum, och försökte få folk att ställa upp i kommande program. Och det uppskattades uppenbarligen inte ut alla. Nej. Nu kan vi återgå till dig. Nej, jag har personligen aldrig varit utsatt för varken hot eller rån så när jag varit ute i stan. Men däremot, jag har jobbat i 11,5 år menar jag, innan jag gick i pension som biljettkontrollant på spårvägen. Ja. Och där har jag fått på käften rejält. Det var två killar som missade mig på Gamla Ullevi på en hållplats där de slog mig både sans och balans. Alltså jag var helt borta. För att du skulle kolla deras biljetter? Ja, han hade inte en giltig biljett då, och då skulle han gå iväg då och så sa stanna för helvete, så till han då. Och då vände han om och så kom hans kompis och sen slog de ner mig. Jag hade en kollega med mig, men den jävla grisen, han ställde sig bakom busskuren och gömde sig istället för att komma och hjälpa mig. Aha. Men de här två killarna då, de sprang iväg då, men så hade jag sån tur också. Jag hade en kollega och en arbetsledare som var på väg till huvudkontoret på spårvägen på Gårda där. Och de hörde det här väsnet och gapet och skriket, så de vände om. Och då sprang de efter de här killarna då. Och jag efter så gott jag kunde, att jag rest mig då. Och då visade de sig att de hade sprungit in på en gård med en bilverkstad, och så stod det en bil, och tänkte där mitt mot tvn, där det är väggen där, så stod bilen där. Och då hade de klämt sig in bakom bilen och satt fötterna på kofångaren och upp så man inte kunde se under bilen att de satt där va. Mm. Men, och polisen kom ju, det var ett jävla pådrag och vi fick tag i de här. Och jag vet, jag var så jävla här. Jag var på väg och skulle sparka den in i jäveln som han som det började med. Ja. Sparka han mellan benen, men snuten hindrade mig. Som tur var. Det, ja. För jag var ju fullständigt vansinnig, vet du, och ont hade jag. Och ja, jag var för hade du blivit så, då, enligt de lagarna och reglerna, då är det förmodligen du som hade blivit åkt dit för misshandel om du hade gjort. Ja, det hade jag gjort, naturligtvis. Men i alla fall, de blev tagna och de blev dömda i domstol. De åkte i fängelse båda två. Det var så illa, ja. Jajamän, och jag fick ett skadestånd också från, som är tilldömd skadestånd för detta då, va? Ja. Men jag var ju en annan gång bara ute för hot också. Jag åkte, vi kollade här på Angered, på väg upp till Angered. Och det var en kille som lyfte på sin skjorta och tog fram en pistol och riktade mot mig. Oj! Ja, det har aldrig hänt, aldrig någonsin. Och han gick iväg i alla fall, sprang upp, jag var i Hjälbo tror jag, han sprang upp i trapporna. Och jag, min jävla idiot, sprang efter honom. Och då sprang han ner igen med pistolen riktad på mig. Och vi ringde polisen och långt om. Men de hittade aldrig honom då. Men sen gick det ett tag efter och så han gjort samma sak igen mot en spårvagnsförare. Och hon hade larmat. Och då fick de tag i honom, den här killen, vet du. Och han åkte också in i fängelse då. Och jag var ju väldigt skärrad efteråt. Alltså det var något av det värsta jag varit med mig hela mitt liv. Att få en pistol i nyllet alltså. Ja, fy fan. Det är man inte kvar till. Sen gick jag i Nordstan, förstår du. Ett bra tåg efteråt. Så kommer den här killen fram till mig och säger, känner du igen mig? Nej, det kan jag inte påstå att jag gör så. Ja, det var jag som hotade med pistol i Hammarkullen, eller Elbo. Mm.
Och det var ingen riktig pistol, sa han. Nähä. Och hur skulle jag veta det, så? Ja, ja. Hur fan skulle jag veta det? Nej, det är inte lätt. Det är som vi pratade om min pistol förut. Ja. Det var samma sak där. Replika, såg så verklig ut. Ja. Ja, alltså det... Men mina kollegor skrek till mig också. Hastig, kom tillbaka, skit i det. Men jag var så jävla arg. Så jag tänkte mig inte förut. Jag bara brusade efter honom då. Men ville han be om ursäkt då? När han träffade? Nej, han bara, när han skrattade bara tyckte det att det var roligt. Det var ingen riktig pistol. Så han, och hur skulle jag veta det, så? Mm. Men han frågade om han kände igen, men han åkte ju dit då, han hotade den spårvagnsföraren sen efteråt då. Men jag hade ju två kollegor som hade en kille som hade en riktig pistol i Hjälbo som avlossade skott i vagnen. Oj! Ja, det var en riktig pistol. Mm. Så det, både de två och jag då, men jag kom ju lindrigare undan, men... Ja, det var ju det med pistol och så här som misshandlade mig så in i helvete då, va? Men sen har jag haft mycket bråk naturligtvis på vagnarna, folk som försöker komma av och komma undan, va? Och jag har ju aldrig backat heller, jag har varit jävligt tuff faktiskt, så att jag... Men du jobbar som kontrollant, har du även kört spårvagnen också, eller? Nej, inte spårvagnen, men jag har kört buss här i Angered. Okej. Okay. Jajamän, jag har kört buss i ganska många år här uppe. Så när du egentligen har blivit utsatt för hot och våld och annat, det har egentligen varit i tjänsten? Just det. Och det är ju egentligen på ett sätt ännu värre. Ja, det är man ju tjänsteman då. Ja. Va? Så det är ju faktiskt mycket allvarligare. Ja, absolut. Och det blir väl hårdare straff för gärningsmännen? Ja, det blir det ju. Ja, det blir det. Så att, visst har man varit med i karusellen. Absolut. Jo, sen tänkte jag, nu har vi pratat en stund, men jag tänkte nu innan vi avslutar eller börjar runda av, så hade du med dig en flaska vin, ska vi ta? Ja, precis, lite Schwarzenegger. Ska vi börja med att säga en liten skål? Ja. Skål på dig, vän. Skål, tack så hemskt mycket, Joel, för att vi kom hit. Underbart, roligt. Sådär, och sen tänkte jag också, jag vill påminna alla er som inte redan är prenumeranter, att bli det nu. Det är ju helt kostnadsfritt, så vad väntar ni på egentligen? Och sen glöm inte heller att prenumerera även på Hasses egna YouTube-kanal. Jag kommer att lägga en länk här nere i beskrivningen. Och Hasse, förutom att klicka på prenumerera-knappen, vad ska de göra mer? Ring på klockan! Plingelingelingelingeling! Det är så du brukar säga. Det ska ni verkligen göra, för då får ni ju en notis varje gång ett nytt avsnitt kommer ut. Precis, helt riktigt. Sen tipsa gärna med idéer och till kommande program och även förslag på gäster som ni tycker att jag ska bjuda hit till det här nya inslaget Samtal i Sverigesoffan till kommande program. Ni kan mejla detta till tips@sverigesforum.se. Och innan vi avslutar så istället för på återseende som jag brukar säga som i vanliga fall i mina program, så tänker jag att vi säger som sheriffen brukar avsluta sina program och säga istället, nämligen Killing! Bra, Joel, tack så hemskt mycket, bästa du.